Sanna Nilsson tackar för sig, nu försvinner föreställningen Funny Girl. Sanna Nilsson har varit aktiv med sin föreställning Funny Girl. Men nu kommer hon med ett besked om showen. Vilken ära det är att ha varit, Sanna Nilsson. Sanna Nilsson, 38, var programledare för Allsång på Skansen i 7 år. Men förra sommaren tog hon ett stort beslut, nämligen att lämna programmet. I ett inlägg på Instagram berättade hon uppfyllde en dröm och att det nu var dags för en ny dröm. Istället ska Pernilla Wahlgren, 55, ta över sommarprogrammet, något hon berättade om när hon gästade SVT:s morgonstudion efter avslöjandet. Det är så stort, så hedrande och smickrande. Jag är så glad att axla den här manteln efter alla allsångsledare som kommit före mig, sa hon då. Sanna skickade även med ett råd till Pernilla inför det stora uppdraget. Jag har ett råd. Det som alla sa till mig var att, gör programmet till ditt eget så att publiken får lära känna vem du är, sa Sanna till SVT. Men vad ska Sanna göra kommande sommaren? Sanna Nilssons stora lycka, kan åka på sommarturné. De senaste 7 åren har Sanna behövt stanna i Stockholm under sommaren för att köra på med Allsången, men det här året kan hon äntligen ta sig ut. Sanna ska nämligen åka på en sommarturné och besöka grannländerna. Jag längtar efter sommaren. Kom och sjung med mig. Sanna Nilsson gör exklusiv sommarturné i Norden. För första gången på 7 år kommer nu äntligen Sanna Nilsson att kunna ge sig ut på sommarturné med sitt band. Skriver Sanna på sin Instagram och fortsätter. 5 exklusiva konserter blir det i Sverige och hon besöker även Norge och Finland under sin turné. Sanna Nilsson tackar för sig, nu försvinner Funny Girl. Men under vintern har Sanna varit aktuell med andra föreställningar. Bland annat hade hon sin julshow Min Sanna Jul och nu även Funny Girl på Malmö Opera. 2020 blev Sanna hyllad för sin roll i den klassiska musikalen, baserad på Broadway-stjärnan Fanny Brice. Men den tvingades ta en paus då på grund av coronapandemin. I år har dock Sanna kunnat ta upp musikalen igen och har kört för fullt sedan den 27 januari. Den 26 mars tar dock föreställningen slut och nu talar Sanna ut om att lämna föreställningen. 2 föreställningar kvar av Funny Girl. 2 gånger till får jag plocka fram Funny Brice. Vilken ära det är och har varit, skriver hon och fortsätter. På bilden ser ni mig och Alexander Lycke repa en scen ur musikalen dagarna innan nypremiär. Nu berättar vi kärlekshistorien om Fanny Nick ännu en gång och kanske framförallt berättelsen om en kvinna som gav allt för att få göra det hon älskade att göra. Hon gav aldrig upp och till slut blev scenen hennes. Nu återstår att se vad Sanna ska göra innan hon ger sig av på sin sommarturné i Norden.